Ja, hej, vad kul att se så många ansikten här, många bekanta och många nya. Jag tycker att det här, att det kommer så många hit visar på att vi har antingen väldigt, väldigt långsamma webbsajter i Sverige eller att det är väldigt många duktiga webbutvecklare som vill lära sig mer. Vi kan hoppas på det senare. Jag heter Måns Jonasson, jag är webbansvarig på .se. Det innebär att det är helt och hållet mitt fel när våra sajter går långsamt. Och jag hoppas verkligen att några av våra presentatörer här senare idag kommer att skjuta in sig på någon av mina sajter och visa varför den är långsam. Jag har en känsla av att det kan bli så. Om ni har några frågor om evenemanget eller vill prata mer om .se eller om webboptimering så kan ni dra en tweet till mig på @mansj. Vi har en del riktigt intressanta föredrag idag. Jag har faktiskt tjuvkollat på presentationerna. Och jag hoppas att många av er väljer att stanna hela dagen och hänga med, så kommer vi att ha en liten bonus för er som stannar. Vi har 2 fribiljetter till internetdagarna 2010 som sker i höst. Den 26 och 27 oktober i höst har vi den årliga konferensen internetdagarna som handlar om allting spännande som har med internet att göra. Om ni vill vinna en fribiljett så kan ni lägga ett visitkort i någon av pauserna i en skål som ligger precis utanför dörren här. Så drar vi de lyckliga 2 vinnarna i slutet av dagen. .se är en stiftelse som många av er förhoppningsvis känner till som administrerar den svenska nationella toppdomänen .se. Vi säljer inte domäner själva, det gör våra utmärkta återförsäljare, så kallade registrarer. Och pengarna som vi får in, de går tillbaka till er. Så det är därför ni sitter här idag och inte har behövt betala ett öre. Jag vill tacka alla er som har köpt en .se-domän, det är säkert de flesta här inne. Och alla svenska domäninnehavare som hjälper till att göra vår verksamhet möjlig att lära alla mer om internet. Vi har en mängd olika projekt och ett av de projekten kommer Patrik att berätta om här om en stund i sin presentation om hälsoläget av internet. Och vad gör vi mer då? Jo, tidigare i år så hade vi ett annat evenemang i precis denna sal faktiskt, som var en hearing om kunskap för digital delaktighet, där vi ville sätta fokus på att Sverige har visserligen i världsklass, ligger i världsklass vad gäller bredband, men kanske har ett problem med att det finns många grupper som står utanför internet, som faktiskt inte använder internet. Även fast man har möjlighet att köpa fiber hem så kanske man inte sen tar steget att skaffa det. Och då samlade vi politiker och kunniga personer inom den här frågan och hade en hel dag här på Birjal i våras. Och den går att se på vår YouTube-sida som heter Internet Foundation om man vill se talen därifrån. En annan känd produkt vi gör är våra internetguider som vi presenterar helt gratis. Och om man vill läsa några av våra guider så finns ett antal på stället här ute vid registreringen man kan ta. Och vill man få dem hem i brevlådan gratis så kan man lägga ett visitkort i ytterligare en skål som ligger lite längre bort. Och lägger man sitt visitkort där så får man årets hittills utgivna guider och information om framtida guider. Och de är helt gratis och kan användas i utbildningssyfte om man har kurser eller man kan ge till en bekant eller läsa själv. Några av dem är för nybörjare. Till exempel har vi en utmärkt guideserie om hur man bygger en webbplats. Några av dem är lite mer avancerade. Det kan vara allting om IP eller om DNS som många inte känner till. Och jag rekommenderar att ni åtminstone tar en av guiderna där ute. Webboptimering då? Det är ju inget nytt det här med webboptimering. Det fanns för inte så länge sedan var det absolut nödvändigt att optimera webben. När alla satt på 14.4 modem så var det inte läge att skicka upp en JPEG-bild som var mer än 100K. Och 100K för den delen tog också en jäkla tid att ladda ner. På den tiden så fanns det, vad ska man säga, det fanns alltid med i folks medvetande att se till att webben gick snabbt på användarnas datorer. Därför att så att man utvecklade lokalt så kanske man inte tänkte på att ja, den här sidan går visserligen väldigt snabbt på min dator när jag har bilder och filer och allting lagrat lokalt, men så fort den kommer över modem så gick den väldigt långsamt. Och jag tror att det här med att få sajter att gå snabbt var någonting som fanns i allas medvetande för en 10-15 år sedan. Vad har hänt sedan dess? Jo, vi har fått bredband. Nästan alla svenskar har möjlighet att få bredband, väldigt hög procent, runt 89% har internet. Det har inte blivit
direkt dyrare med vare sig bandbredd eller med lagring. En gång i tiden fick man, när man hade ett Algonet-konto, 5 megabyte utrymme på sin hemsida. Och det tyckte vi räckte. Ingen vill ha en större hemsida än så. Idag så är det ganska vanligt att man får obegränsad lagring på en del molntjänster och att man kan lägga hur mycket man vill där. Och vad blir effekten? Jo, vi bygger större och större och större webbsajter. Vi kopplar till fler och fler externa webbtjänster. Vi tar alla möjliga häftiga plugin och grejer som finns. Och på sikt kan det faktiskt bli så att vi bygger sajter som är långsammare än vad de var 96 när vi byggde sajter som var text och en bild i bästa fall. Och jag tror att det finns tre verkligt vanliga skäl till varför det här med webboptimering glöms bort på webbyråer, bland oss webbutvecklare. Och jag tänkte snabbt se om ni håller med om de här tre skälen. Först och främst, det är nästan alltid bråttom när man bygger en webbsajt. Om det inte ska vara klart igår så ska det vara klart om 3 dagar. Och det är inte direkt högprioriterat med att se till att optimera. Istället är det högprioriterat att se till att man får ut paketet genom dörren. Och när det då är dags att börja titta på optimering, då är man vidare på nästa kund. Det här tror jag är kanske det vanligaste skälet, att helt enkelt tidsbristen gör att man hinner inte med. Man prioriterar bort det och väljer att sikta på andra saker istället. Jag tror att ingen saknas erfarenhet. Många tänker inte på att behovet finns. En del webbutvecklare tycker att det inte spelar någon roll om en sida tar 2 sekunder eller en sida att ladda. Gör det? Det ska vi få höra lite mer om här idag. Och det är bland annat därför vi tycker att det är så kul att så många ville komma hit. Många webbutvecklare vet säkert hur man använder en del optimeringsverktyg. Men vet kanske inte direkt vad man ska göra. Det finns några quick fix man kan göra som faktiskt inte tar lång tid. Och det finns en del saker man bör få med sig, så att säga, i sitt projektarbete för att se till att man tänker optimerat redan från början. Det här hoppas vi kunna lära oss mer om idag. Och sen tror jag också att det saknas ju pengar. Alltså om jag säger till min chef att ja, jag skulle behöva 2 extra dagar för att optimera en webbsajt, då är det inte säkert att han tycker att det är värt pengarna helt enkelt för extra utveckling. Jag tror att tid, erfarenhet och pengar är väldigt, väldigt bristande hos många webbutvecklare. Det är bråttom och det ska gå fort och det saknas budget. Det var egentligen allting som jag hade att säga och jag hoppas att vi får lära oss väldigt, väldigt mycket idag. Och med det så vill jag hälsa Patrik Wallström från .se välkommen, som ska berätta om mätningar av hälsoläget på internet. Välkommen!